Sen gäller det att leverera. Det är inte bara att sitta här och lova att man ska leverera också. Att man nu fördubblar antalet kvotflyktingar, hur gick diskussionen? Ja, vi fick redovisningar från de olika ländernas åtaganden och det är bara så att man inser att de här länderna som nu tar emot så många, som jag också påminner om att vi måste se att det faktiskt är, om vi tar Syrienkonflikten så är det Jordanien, Turkiet och Libanon, det är de som tar emot de allra flesta. Och alla förstår att de behöver också avlastning, de här människorna behöver få en annan möjlighet och därför är man beredd att öka på antalet kvotflyktingar, det är positivt. Det var president Obama som bjöd in Sverige som medvärd eller medarrangör till det här mötet. Har du haft något tillfälle att diskutera med president Obama under den här resan och i så fall vad har ni pratat om? Under den här konferensen med den summiten, nej det har vi inte haft. Men vi har ju förberett det här tillsammans, USA tillsammans med alla sex medvärdar så att säga. Så att vi har ju hjälps åt att prata med de länder som ska komma hit också. Att vi behöver det här, höjningen av antal kvotflyktingar. Vi måste få fler som ger stöd för skolgång till barnen och så vidare. Så att alla har hjälps åt och tryckt på och jobbat för att vi ska få rejäla åtaganden här. Och det verkar som att vi kan få, nå en bra framgång. Ja, jag är nöjd. Då tar vi till det. Så har ju Sverige strömmat åt flyktingmottagandet, något som på sätt och vis går på tvärs mot budskapet från toppmötet här inne. Vad är din vision för det flyktingmottagandet framöver? Ja, nu är det så att Sverige ökar på sig andel kvotflyktingar rejält. Från 1900 till 5000. Och sen så har vi en tillfällig lagstiftning beroende på att vi fick en ohållbar situation när andra länder inte tog sitt ansvar. Och det är precis det jag har sagt hela tiden. Det går inte för ett land eller några länder att ta ansvar för detta, utan det här är ett ansvar för alla, det gäller inom EU och det gäller utanför EU. Berätta om stämningen där inne, vad grep dig mest? Jag tror att mest grep mig nog det som president Obama berättar om ett brev som han läste ur, som en pojke på 6 år sa att när han refererade till den här stackars lilla killen som sitter precis chockad i den här lastbilen som är en sån tragisk bild som man blir gråtfärdig när man ser den varje gång. Det var en liten pojke här i New York-området som skrev att han tyckte att vi tar hit honom och hjälper honom. Jag ska lära honom att cykla. Och min lilla syster, hans lilla syster skulle hjälpa till med något annat. Jag kommer inte ihåg vad det var, men jag sa se till att vi ska hjälpa honom. Imorgon är dags för Global Deal-lansering. Berätta om dina förhoppningar inför det kort. Och om du hade hoppats få mer i fler länder och bolag. Alltså det här är en väldigt bra start. Vi ska komma ihåg att det här är en början på en process. Nu påbörjar vi en process när det gäller att samla på fler och fler aktörer som vill vara med. Vi hade mottagningen igår kväll här i New York och där visade sig att det är många som vill vara med och bidra för att inse att det här är otroligt viktigt. Nu har vi många länder, vi har företag med, vi har fackliga organisationer, vi har andra organisationer. Igår kom det fram och frågade mig, vad kan vi göra? För det här är precis rätt att göra nu. Vi måste få igång en social dialog på global nivå så att den globala ekonomin faktiskt är lite nytta för alla. Tack. Fler kvotflyktingar, säger du. Kan det bli aktuellt med ännu fler i framtiden? Hur ser du till dem? Den uppgörelse som finns nu är den breda uppgörelsen som vi har. Det är att gå från 1900 till 5000 på några år. Och då ökar vi på nästa år och gör vi ytterligare ökning då 2018. Så då kommer vi upp till 5000 och då är det som får gälla. Man ska komma ihåg att det ändå är mycket i internationella sammanhang. Jag ska ställa en inrikespolitisk fråga också. På hemmaplan har många av dina kollegor upprört sig över att Sverigedemokraterna sagt att de ska rösta nej till lagen om offentlig upphandling. Hur ser du på det? Jag såg att både Karl-Petter Thorwaldsson och Magdalena Andersson har varit upprörda. Ja, men de visar ju sitt rätt ansikte till Sverigedemokraterna. De säger att de är arbetarnas vän och så vidare, men det har de aldrig varit, kommer aldrig bli heller, utan det är ett högerparti och de visar sitt rätt ansikte, så jag är inte speciellt förvånad, men det är tråkigt därför att det behövs ordning och reda också på den här kanten. Lägger ni ner den här kampen nu eller hur? Nej, utan nu ska vi se här framöver hur vi ska ta fram den här frågan så att vi får se. Mm.